Per Lodenius, riksdagsledamot för Centerpartiet och kulturpolitisk talesperson. Går du ofta på museum? Jag försöker göra det så ofta jag kan, för jag tycker väldigt mycket om att gå på museum. Tyvärr så har inte tiden blivit riktigt till att göra det på fritiden, om man säger så, nu senaste tiden. Men jag försöker göra det så ofta jag bara kan. Jag tycker att jag själv känner att jag inte riktigt passar in på dagens museum för på grund av utställningar. Hur tror du man kan göra för att locka fler ungdomar? Jag tror att mycket handlar om interaktivitet. Alltså att kunna vara med och påverka det man ser och det som händer runt omkring. Sen tror jag också väldigt mycket på att ha personer som finns i museet. Alltså någon att kunna fråga, någon som kan berätta, någon som kan spela upp scener. Återigen, interaktivitet, men kanske inte bara just teknisk interaktivitet utan också med där personer finns i miljöer. Hur tänker ni i Centerpartiet satsa på museerna i framtiden? Har ni någon plan och så vidare? Museerna ligger ju så att säga, om man tittar på länsmuseer och på museer ute i kommuner och så vidare, där de flesta museerna finns. Vi har ju en del statliga museer också som vi tycker är viktiga, men många av dem finns ju i Stockholms stad egentligen. Och vi skulle vilja se de museerna och de samlingarna också kunna spridas mera, både digitalt men också genom utlån och på andra sätt finnas över hela landet. För det är ju någonting som faktiskt hela landet äger, de museerna. Sen är det de lokala eller regionala museerna. Så vill vi se en tydligare del i kultursamverkansmodellen. Där alltså man i regionerna ser vad det är viktigt för just våran del. Och det finns också många museer som idag är regionala men som egentligen skulle kunna vara, ha ett nationellt uppdrag som visar väldigt mycket unikt för Sverige. Men genom att det inte ligger i en storstad eller i Stockholm så ses det ofta som en regional angelägenhet. Så där vill vi kunna se lite mera nationella uppdrag till regionala museer. Hur tror du skolan kan göra att de ska kunna locka fler ungdomar? Hur tror du skolan kan göra något åt det? Absolut. Jag tror att skolan har en jättestor roll i att kunna se just vilken resurs ett museum är. Både ett lokalt museum men också att, när man gör utflykter, längre utflykter. Jag själv har jobbat som lärare och jag använder väldigt ofta både vårt lokala museum men också museer i närheten. Just för att kunna visualisera och kunna visa just det vi hade pratat om i klassrummet. Men också kunna förbereda i klassrummet innan man besöker ett museum men också efteråt. Så att museerna ser jag som en jättestor potential och jättestor resurs för skolan. Men då måste också lärarna både få tiden och möjligheten att kunna jobba med museer. Och där kan jag väl se att vi ibland begränsar den möjligheten för lärarna och skolorna. Men det är både en resursfråga men också en tidsfråga. Och som sagt, museerna är en jätteresurs som jag verkligen önskar och hoppas att skolan skulle kunna använda ännu mer än vad man gör idag. Tycker du det ska vara gratis att gå på museum? Jag tycker att det ska vara upp till varje museum att bestämma hur man vill finansiera sin verksamhet och om man då vill finansiera det med entréavgifter eller på annat sätt. Däremot så statliga museer har idag fri entré upp till 19 år och det tycker jag att vi ska fortsätta med. Däremot tycker jag inte att vi ska generellt införa fri entré och lägga stora resurser på den delen. För att när vi gör det för statliga museer då handlar det faktiskt om egentligen om vuxna personer i Stockholms innerstad som kan ta del av det. Jag tycker inte det är rätt satsade pengar. Jag tycker att det finns viktigare saker att satsa pengarna på till museerna än att göra det på fri entré på det sättet. Däremot så tycker jag som sagt att det är upp till varje museum själv hur man vill finansiera sin verksamhet. Om det är med entréavgifter eller om det är på andra sätt. Så att därför så vill inte jag säga att vi ska ha några politiska beslut om fri entré. Däremot som sagt var fri entré för barn och ungdomar. Det ser jag som en självklarhet i det här fallet. Och hur vill du att ett museum ska se ut om 10-20 år? Oj, det beror på museet faktiskt och vad museet vill visa. Om det är ett museum som handlar om musik så kanske man behöver ju, så att säga, spela. Är ett museum som handlar om Gotlands historia så är det andra saker man ska visa. Museet, alltså jag vill se ett museum som både har interaktiva som jag pratade om tidigare. Där jag som besökare får delta i. Men jag vill också ha ett museum där jag har de här montrarna. Där jag kan stå och titta på någonting och liksom drömma mig in eller förstå någonting utifrån bara någonting jag kan titta på. Så att jag också får ta in det på det sättet. Alltså, allting får inte bara vara massor med rörliga och visuella intryck. Utan också bara att få se en monter och försöka förstå delarna i det med förklaring till. Så att jag vill se många museer som redan idag finns, men att man utvecklar ytterligare så att säga för att hitta sätt att visualisera. Men som sagt, jag vill även ha kvar montrarna om jag säger så. Så att jag vill se, det jag vill se det är museum framför mig med som erbjuder många olika delar i ett och samma museum. Tack så mycket.